Men redan i morse fick ordföranden Marie Dahlin en blomma. Det känns bra. Sympati. Ja, jag antar det. Om man sänder en ros så är det säkert en sympati. Det står ju inte vem det är, så att det är lite synd. Ja. Hur känns det nu då efter gårdagen här? Ja, det är ett politiskt spel, så att det var inte helt oväntat. Men det är klart, jag tycker på det halvåret så har jag gjort vad jag har kunnat och det känns lite tungt faktiskt. Det. Ja, det är ett politiskt spel, så att det var inte helt oväntat. Men det är ett politiskt spel, så att det är ett politiskt spel, så att